Jag tycker Kan vi inte inte, att jag, det är ty, jag tror ofräscht. vi istället tar Det lus. löser ju också i så fall. Ja. Jag tycker vi kan testa båda. Men vi börjar med båda två supports. Det känns stabilt för det är mycket. Ja, vi kör med båda. Det blir Det är bra. som sustain är det. Ska jag Det köra vi gillar solo? på Vi oftast testar, att vi märker om det funkar. Ska vi köra solo? Ska jag köra solotank? Ska någon annan köra Winston eller Sarja? Det går till att skada om vi har två Lucio. Eller två support menar jag. Som man behöver ha en höjd också. Jo, det är klart. Men jag tänkte om jag skulle vara solotank eller om jag skulle ha en till tank. Nej, jag måste nämna jag ska. Frågan är om jag ska köra något annat än Hanzo då. Ja. Alltså, Jag gillar Soldier var inte det, Farah på en tank, jag sa. Soldier var det största problemet. Jag var det största problemet för dem också. Då med Soldier. Jag hade free reign alltså. Ja, jag gillar inte Farah på första pointen som attacker här. Jag gör inte det alltså. Nej, men kör. I och med att man måste ha Farah så. Du kan också testa Junkrat. Det kan också vara en metabreaker. Men Jag tycker faktiskt att Farah är asbra på det här. Alltså det är inga som kör snipers så ofta längre. Och de kommer ju fan inte nå det alltså. Nej, jag bara blev så fistad om det är en bra soldier. Alltså han dödade mig ja, för det är två ju sekunder. Vi skulle kunna testa köra med Sarri också. För då får du säga till när du flyger upp. För då kan jag vara beredd på själv. Men om vi ska köra apan och hoppa upp på soldier direkt. Nej, men vi måste ha damage ju. Om vi ska ha två support. Om vi ska köra två support så. Vissa kör det, det går inte. Vi ska köra han så här i början för vi ska se. Testa en sak i taget tycker jag. Vi testar två support och så går tillbaka till alltså standard komp med det. För att se och sen om så kan vi testa Widow med den så att vi inte byter hela tiden. Jag vill se om vi kan ta hand om Soldier alltså i den spotten, för den kommer vi alltid möta. Och det måste tas hand om. Jag vet att många kör både Hans och Will och här, det beror på vad de gillar. Jag har problem med att ta någon som Farah, så mycket kan jag säga. Han springer runt in i huset och... 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. Capture. Mot hotell, ja. Isak, lägg din sån sidepil sen i hus, hotell. Ja, ni ser han. Han tar sin puss igen. Krossa skölden då. Så lär jag upp igen. Jag har ingen sköld. Sköld. Det är hans sköld också nere. Damage increase. Nu är Soldier där uppe alltså. Satan vad han träffar bra, det är helt sjukt. Jag behöver vänta på min sköld alltså. Ja, jo, vi kan köra när du är redo. Jag är redo nu. Ta 3, 2, 1, kör! Jag ska spela på Soldier här med. Bra, bra! Bra! Mercy! Mercy in hotell. Mercy, Mercy in hotell. Sorry. Jag Reaper är inne på spot. Bil. Statin. Reaper har en mikro HP. Reaper inne. Jag fick Reaper med. Ja, nice. Det här var så mycket clean. Bättre. Du klindar Soldier går ner. Ja, det var mycket lättare med okay, Stables. Oh my god. Mycket han är tur. Vi drar mycket tension när vi kör det här. Ja, alltså, det är mycket tur. 80. Okej. Okay. Ult. Reinhardt, ultimat så säg 5 sekunder innan du ska vara ut, okej? Okay. Ja. Så Timo kan komma i position. Ja, nu är Timo taggad alltså. Det är så gött det är det. Man vet att vi... Han och får kills när vi sitter pejlar. Gött det är det. Ja, han använder hooken. Han är pisslåg såg jag när deras Reinhardt hooken. Jag har ulti med hooken. Kan vi få en bra ult som synkar med mig? Ja, innan deras Reinhardt. Jag är redo, jag är redo. Speedboost. Nej, jag kan inte få en bra ult. Jag kan inte få en bra ult. 4. Låt den speeda, rullar den. Där rullar den. Men, så kan jag rulla den. 2, 1, kör. Jag lägger den. Okej, jag... Kör upp röret. Då resan. Reinhardt på payload. Nej. Fuck. Jag är pinned. Har vi det? Som jag dodgade honom. Ja. Reinhardt på payload låg. Va? Jag fick ingen assist. Alltså de dör. Fy fan vad de dör. De har Genji. Nu lögnar vi oss. Oh my god vad de dör! Se Kenna. Han lögnar. Ironin. Ironin alltså. Jävla gött. Sjukaste killkottne människan, alltså vad är det nu när vi oss?
Vadå? Det är ju... Nej, lyssna! Vi har Spillbo snart. Då kör vi, då kör vi. Axel, du är långt bak. Take mercy. Big soldier. Ja, Ulti, jag lägger... Jag letar Ulti. Okay, never mind. Jag går upp och tar här och säger jag. Jag tar Ekvald rensar. Nej, vad skojar. Nej, han är ute. Okej, Soldier, kom på här då. Det var den löjligaste Ultin jag har lagt i mitt liv. Enkelt, så ska det se ut. Fan vad jag mådde dåligt över att lägga den Ultin. 325 GLHS. Jävlar. Så ska det se ut. Ja, det är när jag, vi, du och jag, vi bara maxade aggressionen där. Ja, så de ja, kunde jag inte ringa. Jag tänkte alltså, säga det att Agvald ska inte. Det är glas där. De tillsen fick här var ju... Han så kom igen. Jag måste säga att Red Hawk är den streetface, sista streetface ulti nu då. Du dödade dem innan jag hann lägga hammaren alltså. Jag var också där med min ulti. Åh oh my god, de blev sjukt ägda alltså. Det är sjukast. De hade inte jalla alltså. Vinner vi en team fight på matchen så har vi vunnit. Ska vi switcha upp det med Bastion här på andra rutan? Det där kallas momentum boys. Ja, men det var momentum. Det är att kontrollera tempo på gamet. Ja, det är lätt att det, Lucio picken gjorde allting 100% mycket lättare. Åh, sen fan, finns alla mina pilar helt plötsligt huvudet. Jag lovar, Lucio var enda anledningen till att vi fick Solion så snabbt som vi fick. Jag flyger vi bara åt det direkt bra. Alltså. Ja. Bara ska vi köra Bastion här uppe på fan? Ska jag spela? Alltså grabbar, jag tar in två snusar nu. Nu är det taggad. Två snusar. Jag tänkte det, kör vi Bastion så behöver vi mer så, alltså. Mm, men det är bra. Blir du stolt om jag säger Göteborgs rapé? Ja, då blir jag stolt. Det var Göteborgs rapé. Ja, det är fint. Göteborgs rape. Våldtäkten. Det är våldtäktslösen. Ingen såg det där. Vad gör du då? Inget. Ingen såg någonting. Ah, jag är fan helt svag i benen alltså. Ja, men detta är som att knulla första gången. Det var helt jämfört. Alltså detta spelet är det bästa jag har spelat hela mitt liv. Just det. Men imorgon vi förlorar ett pubs. Alltså jag är tumme till att jag spelar. Gud nu. Jag har kommit typ 15 cold damage i snitt. Du menar per point liksom? Per point, ja. Per centimeter lägger han 15 på liksom. Nu kör vi, boys! Skjut den här kanten nu så de inte kan springa under dig. Ja. Åh, nu kan jag lägga mina traps här i början. Tänk på att sitta den här kanten. Alltså, den killen som går in i den trappen ska dö, oavsett vem. De kommer nu se den. Nej. Det finns inte en chans att de ser den. Jag vet inte, det är någon sån deras terror börjar regna granater på mig, så jag dör. Åh, de gick in i den! Så är det. Apan är ett HP. Apan är långt bak. Han dog. Han dog. Nej, jag sparar det. Jag är in... Oj, det work. Diva. Bra. Jävlar vad jag dodgade den divan. Vi bara sparar in från varandra. Eller jag sparar in från henne. Nästan två fönster. Testa, Kenan. Byt kust till andra fönstret nu. Bra. Jag måste vara bättre på att gå in i hörnan där, för det var fan dåligt av mig. Jag blev fan chockad att de gick in i den trappen alltså. Ja, jag säger. Ja, nu går de in i den igen, lovar. Det gör de. Åh, oh, vad nära det var! Ja, lågsköld. Ja, Backa in mot Arch. Flygen, du med. De går in, det är ingen barrier. De har Widow. De har ingen barrier. Jag kommer att ställa mig här. Mercy in the high chaps. Jag måste skydda mig. Help me. Agon på gatornosti. De kommer ner. Jag blir pinned. Fuck me. Har vi rest? Har vi rest? Jag var så sen. Nej, fuck. Åh, bra. Snyggt! Hon lovar biten. Fuck. Ni ser Widow. Fick du Widow. Bra. Bra, Widow. Jag missade. Mercy.
Jävlar, där kommer han. Okej, men Lucy på spot. Nej, fin ult, tack väl. De måste vi sätta nu. Fuck. De är till höger. Vad gör hon här? Jag har 50 HP. Lucy, jag har det. Jag har det, jag har det. Nej, nu är jag körd i röven. Clear the point. Ja. Jag har bytt karaktärer innan det här. Ja, måste vi veta det. Kör vi Roadhog eller kör vi Roadhog? Fair, ja. Fair istället för Roadhog eller Jankrow. Jag blev dödad där, alltså Genjin han bara maxar. Jag fick den. Ah, jag kan inte byta nu för de kappade. Eller vänta, det är bara lite mer tid. Jag är ute för den nu. Jag går upp på Heiga. Här kan man byta, va? Ja. Här kan man vara. Nej, inte där, inte där. Ja, men för helvete, sneg och kvick. Nej, fan, kör du en kröte? Ja, det får vara. Alltså, jag kan inte springa ut, men jag slösar för mycket tid. Nej, precis. Jag behöver ner mig själv den. Akta. Det är heller, ser du. Ja, Young Krat är inte dålig här, alltså. Ja, det är ju bra chok. Bra chok. Akta, Ryan. Men Daniel löper. Ska vi spida? Vi kan gå in. Ja, jag tycker. Okej, okay, jag spidar nu. Plocka ner Ryan. Åh, så jävla rikt! De är två stycken kvar på. McQueen kommer pub. Åh, oh, shit. Ultin bakom där. Där är Lucian, Lucian! Ja, jag är död, jag är död. Du är själv, Kenan, du är själv. Ja, söta. Vi hade bra tanke. Vi skulle vänta på den en, två sekunder. Bara. Hallå, han spänger runt. Här då har vi... När vi kommer fram... När vi kommer fram då har vi speedboost och roadhogs ult. Så vi kan trycka tillbaka dem. Ja, ja vi kör. Trycka tillbaka dem på pointen direkt. Tryck tillbaka dem direkt. Åh, oh, jag hyllar. Nej, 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 nej. Ja, jag hyllar. Ge speedboost då. Oh, ja, vi kör speedboost. Reinhardt är skadad som fan. Det går med färg. Nej, det hade ju. Nej, fuck. Fuck. De anpinnar mig så jag inte kunde... Fuck, det är så här, jag är duktig. Ja, vi måste... Ja, nu har jag... Men bara vänta, gå inte in, bara. Vänta på alla. Vänta, chilla på Ults nu, chilla på Ults. Ja, det är 80%. Ja, 80%. Ja, vi vill leta. Vi kör in. Är ni med? Fära uppe. De är en död. Perfekt. OL satte fyra stycken. Fära in i Horseshoe. Akta Reinhardt. Jag fick ge McQueen. Men Mercy in i rummet. Mercy på point. Pusha nu. Bra. Fära är död nere. Ja, hon kommer död. Det där. Det är så tre personer att titta på. Vad har vi fullt? Kan vi inte bli massor av speedboost? Alltså, du skulle ha speedboost när han bara ser nu. Roadhog, okej? Okay? Ja. Okej, okay, vi gör det snart. Säg till du väljer. Backa upp lite. Låt dem komma närmare så får vi mer tid och chansa. Du typ när de är nära. Ja, här är vi kanta. Bara vara jätteaggressiv. Bara på deras speed. Ni vill ha speed. Ja. Det är Agvall som gör. Ja, jag är på när som. Du bestämmer. Ja, ja, nu då. Ja. Tre. Speed. Det blir utad. Ta Mercy. Ja, nu någonstans. Ja, den hänger själv. Oh, nice. Snygg. Då plockar vi upp Reinhardt också. Ja, jag kan också. De är Sarah, de är Sarah. Börja med Sarah. Så jag är längst bak. Åh, jävlar, jag blir nedslängd. Bra. Reinhardt har hamnat också ner. Det är bra, han är död. Sarge är på vänster sida. Backa upp ultimatiskt bara. Ja, vi är bara 5 stycken här. Ja, backa upp bara. Ja, vi försöker skylda Kenan. McCree är inne i connector. Det är som att vi saktar ner tempot lite. Alltså, ja, jag har ult nu. Vi har tre ult den här. Oj, nu! Nej, chilla. Team och du. Du är Nishi, utan du väljer.
Timo, du. Ja, vi väntar på Timo. Ja, backa ner ännu mer. Låt dem pusha, Berit, alltså ta inte fighten. Ja. McCree, kom in i detta rummet. Jag är död, McCree. Ingen solo där. Utan backa när vi säger backa. Vi får nog vänta tills det blir Klossens back. Jag kan inte hålla uppe den längre. Vi kör. Jag är redo. Ja, jag lägger ut. Jag skickar ner den. Jag fick... Ner med Farah, ner med Lucy, Mercy. Jag har ingen sköld, jag har väldigt låg sköld. Ah, fuck. Jävlar vad han tajmar den där fittan. Fråg. Jävlar vilka random kills jag fick där! Rädda cannon för dem. Backa. Oh, stress. Varför resten av dem där? Åh, vad snygg rock! Ultimasus Pro! Även om det där är första gången den funkar som den ska göra. Fuck henne! Tänkte jag. Det gick rätt bra ändå. Då kör vi fast här. Krossa henne. Den ryska lesbon hon är. Fucking lesbianas. Men vi får lite pock. Nej, vi kör sig på den. Back up. Jag är ingen. Tryck Z. Okej. Bra speed, när som. Vi måste turta här och försöka bygga upp bollet innan vi går in. Det är helt rätt. Här är en av stärkarna. Fär på vänstersidan med Mercy. Back in där, vi tar en fighten. Jag har ulti om 20%. Jag har nära ulti. Nej, fuck, hon blockade. Annars hade jag den. Jag har ult den här fighten som kommer. Jag har ult, men jag har lite nöjd. Nu har jag ult. Okej, vi kan ju ha allting. Nej, vi har ingen Timo. Backa. Hoppa bit, backa undan. Disengage. Bra hook, snyggt! Nej, hör du. Jag försöker skjuta mot allt annat. Men jag byter med Tracer. Byter till Tracer. Ja, jag ultade dem längst bak så de inte kunde göra bent damage. Färna till. Shit. Någon kan byta till D.Va. Nej! Kör Winston och allting, bara för att vinna tid. Nej! Va? Ja, synd. Ja, men 9 minuter helt okej. Ja, det är okay, bra. Riktigt bra. Ja, det är bra. Vi vann ju den här med 6-0. Vänta, låt han prata. Flygaren. Nej, jag såg det. Men sen det var också lite bullshit. För fan, alltså, du var ju... Ultin hade ju den här lax när du flög in. Det var lite konstigt att du skulle bli stundad när du var på väg, liksom. Ja, alltså, den Reinhardt är buggad som fan, alltså. Helt sjukt. Ja, men det är sjukast alltså. Lova, det här är första gången jag legit har blockat Reinhardt ultan så man ska kunna göra det. Man bara fläcka upp skölden. Det är första gången någonsin. Alltså, jag hade ju velat... jag är lite sugen på kärnkart och inte kan. Alltså, låta dem välja en bara för att se. Men det är rätt att måla. Jag går igenom en bana och sen så kör den. Ja. Ja, jag skulle faktiskt också gå igenom det. Ja, beställning. Jag har typ spelat in alla mina games.